Kent Ekeroth, polisledningen vågar inte göra sitt jobb, sa du i debatten. Vad menar du? Vi har pratat med många poliser som har fått sitt arbete hindrat av en polisledning. På grund av att de är rädda för mediedrivna dylikt, till exempel Reva-insatsen under förra alliansregeringen. Men även insatsen mot romska tiggarligor som där de helt enkelt inte får spana och utveckla verksamheten längre. Och det är oroande. Det har vi sett också tecken på under We Are Stockholm när man mörkar statistik. Det är samma mekanismer som gör att polisen hindras att göra sitt jobb. Du säger att polisen gör sig till åtlöje. Vad menar du då? Vi har sett incidenter i både Malmö och på andra ställen där polisen har grillat korv till kriminella gäng, till exempel i Seved, eller bjuder på kaffe och bullar till de som står och kastar sten på polisen. Det är helt fel väg att gå. Man måste sätta in hårt mot hårt, repressivt, för att visa vem som har målsmonopolet i det här landet och för att återta ordningen i våra förorter, på våra gator och torg. Du markerade också i debatten väldigt tydligt att du vill byta ut rikspolischefen. Varför då? Ja, det var ju, sa jag direkt när han blev tillsatt. Han är en socialdemokratisk politruk som har misslyckats på alla myndigheter han har varit på. Hans första utspel handlar om att han ska bekämpa hets och ton på internet. Han har gjort en massa felsteg när det gäller polisen. Och han sitter också i en morgonsoffa och beklagar sig över en person som knivmördar en oskyldig tjej istället för att värna om brottsoffren. Och allt det här och mycket mer indikerar på att han är olämplig som polischef. Och så angrep du också allianspartierna. Du menade att de ägnar sig åt hittepå när de säger att de under lång tid har velat satsa mer pengar på polisen. Vad menar du med det? Ja, de går upp här, slår sig för bröstet och hur duktiga de är. Men tittar man på deras faktiska satsningar i de budgeten de la bara för mindre än ett år sedan, så ska de ju ner på polisen och på rättsväsendet. De har aldrig haft några större satsningar sedan de hamnade i opposition. Och under sin tid i regering så har polisen också underfinansierad. Och till exempel polistätheten har minskat hela tiden. Så att de står och ljuger över deras satsningar hur länge de har varit. För det stämmer inte med verkligheten. Och som tur är så kan man läsa det svart på vitt i deras egna budgetförslag. Tack för det. Tack.